Vad fan? Det är den där Lassalandeslynan ju. Fan vad jag letat efter dig. Inte ens din lilla flatkompis visste ju var du höll ut någonstans. Ja, åtminstone var det vad hon sa då. Var det inte så, Magge? Se på fan, va? Så hon behöver lite kuk den där. Flytta på det jävla miffo. Svara, tala för fan!